Välkommen till ALS Milk Bucket Challenge, och vilket står för allt för leder och skelett. Och jag vill nominera Nisse, Ivan och General Sanna. Ortoped är det bästa nollgruppen. Så är det bra. Eller bälta mig då. Ja, sätt er ner i hörnet. Sätt er ner. Men kom då. Nej, inga leenden. Så. Bra, det är läskigt. Ni undrar säkert varför vi är samlat er här. Vi har hört att ni är väldigt inflytelserika. Ni vet självklart vad vi vill, och vi vet självklart vad ni ska göra. Vi vet alla här ikväll vilka som kommer vinna bästa nollningsfilmen. Ortopeden är såklart! Nej! Så säger du inte om du vill ha dina ben hela. Om vi behöver mer övertalning så har vi precis det som behövs. Godis. Mjölk och kakor. Yeah. Och kärlek och kramar. Var kommer kärleken in? Kram. Ja. Ja.
självklart. Den sveper tyst förbi. Den kommer. Kan allt som lever här få känna harmoni. Vill visa all min kärlek. Okej. Okay. Ja, vi har action, vi har romantik. Vad gör vi nu? Jo, men det är någonting som fattas, tycker jag. Vi måste ha med blod, det är så mesigt. Blod? Ja. Det kan inte bara kärlek och sånt, det är som action. Det var ju... vi måste ha blod. Vi kan ha blod fast snällt, kanske. Ah. Jag tycker vi ska ha, det har varit vanligt. Ni var rösta, va? Ja. Ja, men det är bra. Ja, men politik och blod ska vi. Vi kan ha blod fast. Blod. Ja, vi tar med blod. Ja. Ja, hej! Nu står jag här med representant från Moderaterna och vi väntar ju alla på den spännande frågan. Vilken är de bästa läkarna? Ja, det där är ju naturligtvis en väldigt svår fråga att svara på, som politiker i allmänhet brukar säga. Det här behöver åtminstone 10 minuters utveckling, men det är klart att det är det. Ja, jag tror att du har helt rätt i det. Ja, hej. Nu står jag här med representant för Socialdemokraterna. Vad heter du? Patrik. Vilka är de bästa läkarna? Jag antar att det kommer ni bli. Ni är väl ortopedstudenterna, va? Ja, helt rätt. Jag antar att ni blir helt det. Helt rätt. Tack så mycket. Ja, hej. Nu står jag här med Piratpartiet. Och jag har hört att ni är för fri fildelning. Är det sant? Ja. Är ni även för fri mjölkdelning? Ja, det räcker med politiken. Vi går tillbaka. Vänta en sekund, jag är så himla pajsnödig. Jag ska bara gå in i bilen. Okej, gör det. Jag hade ingen mat hemma. Vad ska vi göra då? Men min rumskompis gav mig några svampar. Oh. Som han sa att jag skulle prova. Spännande. Så testa den. Ja, men verkligen. Jag är inte lite svampar. Men det här. Ja. Svampskål. Svampskål. Kanske en knäskål. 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 Känner du någon skillnad? Nej, inte alls. Du?
Var kom kaninen ifrån? Jag vet inte faktiskt. You eat the blue end. Story ends. You wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red end. You stay in Wonderland. And I show you just how deep the rabbit hole goes. Ska vi? Ja. Vad gör vi? Vilken tid är? Open your eyes, I see. Your eyes are open. Wear no disguise for me. Come into the open when it's cold. Ortopeder i bästa nollegruppen. Och jag heter Kalle. Och vi står här framför Akborgen i centrala Lund. Vi tänkte bara skicka en hälsning till Nisse och hans buds att ortopederna är den bästa gruppen. Hej! Den här i nollan i Linköping hälsar att ortopednollan i Uppsala är bäst. Vi på KI tycker att ortopeder är bäst läkare. Ortoped är den bästa läkaren det. Oj, det var ju svårt. Ja, det var gröna lappar på alla där. Det var inga avvikande meningar.